Förra veckan sjöng SVT:s korrespondenter sina egna Melodifestivalslåtar här i programmet. Nu vill Sveriges kändisar inte vara sämre. Här är deras schlagerlåtar. Jag har en tvilling, en riktig tvilling, och hon är mycket sämre än jag. Trubbe mindre, färjan åker söderut, sen så åker den norrut, den åker tillbaks igen som en boomerang. Det är så svårt när det kliar när man har målvaktshandskar. Här är jag och Christian Luuk. Här är jag och Christian Luuk. Här är jag och Christian Luuk. Nej, du har spratt ur, Fredrik. Ja, det där vill man ju lyssna på hela dagen, men tyvärr, nu är sändningen slut.